tvål och med fettsmink. Ja, munnen förstås måste ju förstora saker lite grann, så att man inte rycker och hänger och lite stäck. Så tänderna förstås, tänderna, det var förstås inte riktigt om tänderna. I dess loppen, ädelavel, betaffen från paladinorna, där sitter nu reso som proprietär. Så jag vill mena att det har kommit en katt in bland hermelinerna. Och det är min sann inte bara där. Det är ynkligt att se plepsen i dyrbaraste skinnskinkarna. Och sissits, jag tog en kopp te häromdagen. Och där satt hela Stockholms rävfarm och svansade sig för minkarna i nyrapad öttro i Astrakan. För vad det vinnovla som skunka och sabla nu sveper sig i stads parvenus och i sjog av gråverk och iller. För vad det fru killer och jag som var väns och vi gick i snok. Men man ger dem skålar båten